Vi är på HMS Helsingborg då, en Visby korvett, en av fem stycken. Som har till uppgift att lösa de flesta uppgifter egentligen. Allt ifrån att bekämpa mål på ytan, i luften och under vattnet. Robot 15 är mitt yttersta verktyg om den säkerhetspolitiska situationen skulle bli riktigt, riktigt illa. Det är den som gör mig möjlighet att visa allvar med den svenska ställningstagandet. Om vi skulle behöva verka mot ett annat fartyg helt enkelt så är det Robot 15 som är vårt primära vapensystem på längre avstånd. Det som verkligen gör Robot 15 till en bra produkt det är att den är gjord för confined waters. Det som där man kan skjuta över land, man kan skjuta i vinkel, men man har samtidigt en ganska lång räckvidd. Överlagrad på det är det att den kan hantera den miljön som vi har här i Östersjön. Det vill säga snö, regn, dimma och olika sorters av dimma. Vilket gör att det blir andra målsökare än just radar blir i princip icke användbara här inne. Den nya roboten som vi kommer att få om några år kommer göra att jag kommer få mer handlingsfrihet när det gäller att positionera mina fartyg. Därför att jag kommer få en väsentligt längre räckvidd. Den kommer också få en målsökare som är väldigt, väldigt mycket bättre. Till det så kan man lägga en landattackförmåga, vilket gör att jag kommer få ett verktyg till i min verktygslåda.